Nu är vi. Vad gör vi? I Kukkolaforsen. I Kukkolaforsen. Jajamän. Vi är i Kukkolaforsen här efter Torneälven. På finska sidan. Så Sverige är ju bara på andra sidan där. Man ser det i bakgrunden. Var du hungrig? Ja. Och vad du spiller? Men det är för de som mjuka. De var väldigt blöta de där. Mm. Fick han fisk? Fick han fisk? Ja, han har ju en fisk i hoven. Där står också en. Han har också en fisk. Han har också. På finska sidan. Här i Kukkolaforsen får man ju inte fiska annat än med hov. Så då har man byggt långa brygger ut i forsen. Och så kan man stå där och hova fisk. Och det är några här som är ute idag, ser vi. Där sitter du och jag. Är det du och jag som sitter där? Mm. Militärbil. Militärbil, ser du den till där? Vill de dricka den här? Ja, du kan dricka den. Vilken om militären den? Vad sa du? Vilken om militären den? Ja, men jag tror att du får den för vi har druckit halva redan. Nej. Och sen har vi redan druckit ur den. Ja, precis. Det är ingen som vill dricka någonting som vi redan har druckit ifrån. Nej. Jag vill inte dricka från någon annans heller. Svenska sidan. Ja, det står någon på svenska sidan också. Ja, han får ju fisk igen. Ja, vi ska hålla nu. Han fick en till. Han fick en till. Vi har varit här i typ 5 minuter, han har fått 3 stycken. Nej, inte 5 minuter, mindre. Nej, inte ens det. Nej, inte mer. Mindre. Mindre än 5 minuter. Jag vill också prova. Men du tar en hov. Nej, måste fråga. Ja, man måste säkert betala något fiskekort eller någonting. Vi kan gå in i kiosken där och fråga. Vi var in på kiosken här och fråga hur det är med fisket här. Och förutom att jag såg en bild på att Gordon Ramsay har varit här någon gång. Så berättar hon också att det är bara folk som bor här som får fiska med hoven här. Vi som inte bor här, vi får inte göra det. Kanske att man får göra det på svenska sidan, men det blir några mil att köra. Så jag tror vi kanske gör det någon annan dag då i så fall. Vi har försökt göra 2 grejer, fast vi ändå inte kan det. Ja, vi får först på en lekpark i Tornio där de ska ha så här bilar som man kan åka runt med barnen. Men det var stängt. Och nu tänkte jag att vi kommer hit då. Jag hade faktiskt inte tänkt fiska från början. Men nu ser jag att de får massa fisk. Då blir man ju sugen. Men då får vi inte fiska. Only people stay here. Ja, only people who lives here can fish, sa hon. Men ska vi ta och fika någonting då eller? Ska vi fika? Det fanns ju ett café där inne. Hon sålde fisk också som de har gjort. Om någon fiskar här. Som hon hade 3 kvar. Ja, den är fiskat och så har de grillat den. Men ska vi göra det? Vi går och kika. Vad sa du? Jag vill typ åka hem. Åka hem? Varför det? Fiska. Är du dålig i magen? Nej, det är för jag vill fiska. Jag frågade innan den här resan, ska du ta med någon fiskespö? Du bara nej. Ja, men alltså, jag menar här med hov. Ja, med hoven. Du kan flytta på här. Ja, du kan flytta och bo här. Då får du fiska här. Och sommar. Kan du ta bort den där fisken, pappa? Va? Kan du ta bort den där fisken? Men vi ska ju äta den. Mä! Ta blåa Pepsi! Ja, men kom och sätt dig här då. Vi köpte sista fisken som fanns kvar här inne. Vi var ju tvungen smaka. Eller hur? Nu vill du typ ta med den hem. Ta med den hem?
Men då blir den nog dålig. Den här är nog grillad idag. Vi provar en... Vad var det för någonting? Pepsi Max Electric. Ja, jag tar smurfdrickan. Smurfdrickan? Vad är det här för något? Vad är det här? En kork. Oj. Skruva upp den. Vad är där? Theodor köpte en smurfdricka. Jag köpte Pepsi Max Electric. Det är klart alla ska prova. Luktar gott. Om jag får säga det ärligt så luktar den Coca-Cola typ. Jaså. Pappa, kan du öppna smurfdrickan? Ja, jag kan öppna. Var det gott, Sebbe? Vill du ha mer salt? Smaka abborre. Abborre? Jaha. Vad smakar det på? Godare abborre. Det var mer tjocka. Ja, nu fetar den abborren. Jag tycker den här abborren. Jag fick smurfdricka. Det är då min smaka. Jag fick Pepsi. Men det verkar ju som att de har haft någonting på den här. Mm. När de har grillat den. Okay. Någon krämfräs eller någonting. Då testar jag blå Pepsi. Pappa. Vill du ha den här? Kan jag smaka? Var det gott, Sebbe? Du kommer inte tycka om den, tror jag. Okej. Okay. Smaka. Ja, jag kan smaka. Nej. Jag gillar den inte. Varför säger du inte om den? Var det gott? Hur många fiskar har han där? Det är typ 20 stycken i alla fall. Alla fall en. Ja, det kan man lugnt säga. Där vi. Vi ser i Seskarö. I Seskarö i stranden. Det är inte strand. Vad gör du då? På bryggan. Eller på pelaren. Vi är på Seskarös gästhamn. Japp. Vi har åkt igenom Seskarö. Jag har faktiskt aldrig varit här, så vi åkte igenom hela samhället här och ställde oss här på gästhamnen och kikade lite grann. Det ska tydligen finnas någon ganska fin strand här som vi ska fara och bada i, tänkte vi. Om vi hittar igen den, jag hoppas att vi gör det. Vad söker du? Nyckel. Barnen har börjat gnälla ganska mycket på senaste. Jag tror att de har varit lediga lite för länge nu i sommar. Att de saknar skolan. De vill ingenting, de vill inte äta. Ingenting är roligt något mer. Och om... En och en halv vecka började du skolan, Sebbe. Det blir väl bra. Vi ska se om vi hittar den där stranden. Mamma är långsam. Och vi är bästisar.
Är mamma långsam? Och vi är snabb. Vi hittar igen campingen här på Seskarö, så vi ska ta och bada lite grann. Ja. Blir det kul? Ja! Blir det roligt, Theo? Ja! Jag vill flytta! Här. Bygger du sandslott? Ja, det gör vi. Mitt kommer vara lite större. Vilket land är du? Nu har jag och pojkarna badat lite här på Seskarö. Ja, pojkarna ska bygga lite sandslott och sen ska vi åka tillbaka till Haparanda.